Hallå, hallå, hej hej! Varmt välkomna tillbaka hit och välkomna till East Swedens arena i Almedalen. Jag heter Klosterfär och jag ska guida oss igenom den här programpunkten som heter När terrorhot är vår vardag, och frågan efter det är då om samhället blir säkrare med visualiseringsteknik. Hur många här inne upplever att terrorhot är vår vardag? Händer upp om man känner att det är det. Mm. Hur många här upplever en personlig rädsla för terrorattacker under den här veckan? Alla som har läst boken. Finns flera numera. Den gamla. Vi ska snart stifta bekantskap med Erik Levin som har skrivit boken Almedalen faller. Men vi ska ge en varm applåd till Jörgen Ahlberg som är universitetslektor på Linköpings universitet som ska guida oss in i det som är visualiseringsteknikens underbara värld. Genom en stor applåd. Tackar, tackar. Välkommen hit. Ja, god förmiddag allesammans. Då ska vi prata om övervakningskameror och sånt då, som skannar av eller identifierar dig som terrorist. Ja. Det var ett väldigt dumt exempel att peka på tidigare landstingsrådet Anders Enestad. Men vi har haft ögon på honom ett tag. Låt gå för den här gången. Och då är det så att jag kommer då från universitetet och ett avknoppningsföretag, Visage Technologies. Så jag är tekniknörden i sällskapet här då. Så vad kan man göra med tekniken nu? Det har ju skett jättestora framsteg på sistone inom datorseende, artificiell intelligens, bildanalys, visualisering. Och man har numera datorer som lär sig. Så istället för att för ett gäng år sedan att man talade om liksom så här med ansiktsigenkänning då, att man skulle mäta avståndet där, man skulle leta efter de här sakerna i ansiktet, så var datorerna träna på några miljoner ansiktsbilder och lära sig hur ansikten ser ut och hur de skiljer sig åt och hur just du ser ut om du har gett iväg din ansiktsbild någonstans, vill säga. För vilka är det som har databaser med några miljoner ansiktsbilder, och har någon av er kanske någon gång använt en sådan tjänst och lagt upp en liten selfie på eller något. Så kan ni fundera på vad de används till sen. Så om det här nu faktiskt går att göra, om det går att titta på ansikten i en folkmassa så här och känna igen alla som är där och hitta listan, varför görs inte det här? Ja, det finns ju faktiskt ett antal både legala, etiska, tekniska och praktiska skäl till att allting inte görs. Jag har som sagt tekniknörden i sammanhanget då, så jag tänkte ju då kanske ta de tekniska bitarna, och sen så finns det andra som vet mer om de här legala och praktiska bitarna. Vad man vill göra och vad man får göra. För det är faktiskt fortfarande svårt. Och då kan man tycka att, men vadå, jag kan ju logga in på min mobiltelefon med ansiktsigenkänning. Hur kan det vara så svårt att känna igen mig i folkmassa? Och då är det ju så att till början med så vill jag bli igenkänd. De gör en jämförelse. Den har lagrat min bild och så ska den kolla. Den här personen säger att det är Jörgen. Är det Jörgen? Ja, det är det. Säg nu att någon annan kommer att göra det här. Och ytterligare någon, och ytterligare någon. Och var tusende gång så säger han att ja, men det här är visst Jörgen, fast inte är det. Var tusende gång, det är inte så farligt. Jag menar, det kommer ju liksom inte hundratals personer att försöka logga in på min telefon. Men säg nu att jag har en lista med foton på 1000 misstänkta skurkar, terrorister, vad de nu vara. Och så tar en bild på er här. Och så börjar jag jämföra dig. Så här, terrorist 1? Nej. Terrorist 2? Nej. Jag hade ju 1000 stycken. Jag får kanske träff på en av dem. Och sen går vi vidare på nästa person. Och nästa. Och har jag då en kamera sittande på något ställe där det passerar tusentals människor och jämför var en av dem här. Och har en liten, liten chans att faktiskt få en träff. Då kommer jag få ganska mycket träffar. Det blir inte hanterbart. Då skulle polisen inte ha annat än att göra än att sitta och liksom, åh, nu titta, nu fick vi 17 träffar på Storgatan. Det är nog 17 terrorister där. Det här har man försökt. Man försökte flera år sedan för Boston Logan Airport. Nu är tekniken mycket bättre. Men det är fortfarande jobbigt. Tekniken nu är faktiskt så bra att den är lite bättre än människor. På att känna igen ansikten. Och precis som med människor så är det bra på det man har tränat den på. Jag som svensk uppvuxen i Sverige tycker det är ganska lätt att se skillnad på svenskar, europeer, någonting så här. Om jag åker till Kina så tycker jag att det finns en väldig massa människor som ser ganska lika ut. Åker de till Sverige tycker de att alla europeer ser likadana ut. Och datorer är likadant för. Tränar man dem på en databas med bara blonda och blåögda människor så kommer den få lätt att se skillnad på det. Och tvärtom.
Så vad kan man då ha det här till? Om jag nu säger att det här är inte användbart. Jo, man kan fortfarande ha det här till väldigt mycket. Och framförallt att reducera arbetsmängd. Tänk om vi faktiskt letar efter någon. Eller inte jag, jag stoppar inga terrorister, jag är tekniknörd. Men Per där, om han faktiskt letar efter någon. Och så har de alla de här övervakningsbilderna. Här har nog passerat. Och så ska man sitta där och titta timme efter timme på övervakningsvideo. Hur kul är det? Om poliserna nu ibland klagar på sin arbetsmiljö så att sitta 100 timmar och titta på film där i princip ingenting händer. Det är ingen ball arbetsuppgift. Och dessutom blir man trött och man blir dålig på det. Så vad kan man då göra? Jo, man kan låta den här datorn då tröska igenom allt det här materialet och ta fram en lista på dem som faktiskt ser någorlunda lika ut. Ta bort alla de här som absolut inte var den här eftersökta terroristen. Ja, så att man som människa kanske får 100 bilder att titta på istället för 10 000. Och då kanske man inte behöver ha 100 poliser som sitter och gör det jobbet, utan de kan vara ute och göra någonting mer nyttigt istället. Ett ännu värre situation, det är när man har 2 stycken såna här filmer. Ja, vi vet ju att den här skurken har nog varit här minst 2 gånger. Så då tittar vi på videokameran vid den utgången och videokameran vid den utgången. Och där har det passerat 1000 personer och där har det passerat 1000 personer. Vilka här har varit med i båda filmerna? Ja, då har jag 1 miljon jämförelser att göra. Varje person där ska jämföras med varje person där. Det är ingenting man gärna gör. Så att man då kan använda sån här teknik för att minska det här antalet jämförelser som behöver göras. Ja, från 1 miljon till 1000 så har man vunnit ganska mycket i arbetstid. Så vad kommer då? Som sagt, de här lärande systemen, de blir bättre och bättre. De kommer kunna känna igen ansikten mer och mer. När databaser väl finns tillgängliga så kommer folk, företag, organisationer, myndigheter kunna träna upp de här datorerna bättre och bättre. Och de kommer även kunna se kontext. Inte bara själva ansiktet, utan hur rör sig människor, hur beter sig människor. Händer det någonting farligt, skumt, ovanligt här? Och det är ju faktiskt så att ansiktsigenkänning kan bara användas till att känna igen ansikten. Om jag går förbi en övervakningskamera som sitter där och har en keps på mig, eller stora mörka glasögon, eller något annat klädesplagg, eller om jag helt enkelt bara tittar bort, eller om jag rör sig så fort så att det blir sån här rörelseoskärpa, ja, då kommer det inte funka. Det här är bara en sak av många olika tekniker man vill ha i sin verktygslåda. Men vad som också görs, det är ju att det här är inte bara att se vem det är, utan det här kan vi användas till mycket annat också. Samma teknik när datorerna lär sig används ju för att känna en ansiktsuttryck. För att se, liksom, är det här en man eller kvinna? Är det här någon som är det en tonåring eller en 50-åring? Och få in den här statistiken så att även om man inte söker efter en specifik person så kan man gallra ut rätt mycket. Och det ska vi se här om det går att få den bilden på min dator där uppe. Jajamensan, där har vi ju den faktiskt. Så ser man här att den fångar ju mig direkt. Det står att du är 39 däremot. Det skulle ju vara 28. Och så ser han, nu ser jag glad ut. Nu ser jag arg ut. Och den här har jag här, så den här får ni gärna testa efteråt också. Den går ju att rikta in mot publiken här. Det är lite jobbigt med strålkastaren här. Den kommer mest se strålkastarljusen. Det är inte direkt den högkvalitativa kameran här. Men vi ska se här när övriga deltagare kommer upp på scenen också. Men Jörgen, förlåt, vad kan man se då? Hur gammal är du på riktigt? Du har pratat mellan 37 och 48. Ja, jag är 45 på riktigt. 45, och du är jätteglad och lite ledsen. Nej? Nu är du arg helt plötsligt. Ja. Det här är sånt som är på väg ut på alla möjliga ställen, inte bara polisarbete då förstås, utan ska man ha en reklam till exempel så vill man kunna rikta sin reklam, man vill veta hur folk beter sig och så vidare. Och det här hur folk beter sig, det är också en sak om övervakning. Finns sådana här saker, ja, då kommer ju folk bete sig därefter. Kanske undvika saker, kanske. Och det är kanske inte alltid ett samhälle vi vill ha. Så det här är lite grann av vad man kan göra.
nästa grej då, vad vill man göra och vad är det faktiskt egentligen som polisen skulle vilja ha för teknik och vad har de för behov? Och därmed tror jag faktiskt att jag bollar över ganska kvickt här till nästa person. Det är väl Thomas som kommer härnäst. Ja, absolut. Du skäl inte mitt jobb här nu. Förlåt. Ah, okay. Det var några frågor här kort. Bara. Den här tekniken, mm. då kan den kopplas direkt till Facebook. För nu använder du den här bara att identifiera dig utifrån de här punkterna i ansiktet. Ja, eller faktiskt hela ansiktsutseendet. Ja, just det. Men kan du koppla den till databasen så den ser Jörgen Ahlberg, Facebook, 25 vänner? Jajamensan. Det kan vi inte göra nu, va? Nej, Facebook har faktiskt lite spärrar mot sånt där. Ja, men tekniskt sett kan vi göra det nu. Ja, tekniskt. Utan problem. Om man kan ju se då att det finns en rysk motsvarighet till Facebook som inte hade sådana spärrar. Så där var det, kunde man ju använda då för att känna igen människor i tunnelbanan och ta ett kort så här. Kan jag få se hur gammal den tror att jag är? Ja, ställ dig här i kameran bara. Så är det nu. Ja, nu ska vi se. Jag ska upp den lite grann. Där ska vi se. Oh, du är 30-årsåldern där. 30, 20, nu, du blir yngre och yngre för varje sekund som går. Ja, den verkar tycka du är typ 30 sådär. Det är nog det som är. 3-0, 3-1, typ där. Mm, det är bra. Det är bra, ja. Jag är tillräckligt gammal för att ta det som goda nyheter. Ja, du kan säga det. Men då kan man säga att tekniken är inte perfekt än, helt enkelt. Så den diffar på 10-15 år i varje fall. Ja, och man kan ju säga också hur lätt är det som människa att se hur gammal någon är. Det varierar ju absolut väldigt mycket. Så att, och den här tekniken, just åldersbestämningen, är det nog fortfarande lite sämre än människor. Mm. Men det beror också på att vi inte har... Att vi har tränat hur ansikten ser ut. Vi tränar på ungefär 2 miljoner bilder. Men de flesta av dem vet vi ju inte hur gamla de är. Ja, just det. Så det laggade lite. Den här tekniken, har du utvecklat den själv? Nej, vi är flera om det. Kan ni berätta vad ni har gjort i Linköping? Ja, det var där vi började faktiskt. Vi började det här, när var det nu? 1996 som jag började med det. Och så knoppade vi av ett företag för att sälja sån här teknik också. Hade det som hobby i 10 år. Men nu på sista år så har det blivit mer användbart också. Och inte bara någonting som, inte bara en forskarhobby. Så att det var 3 stycken som började med det i Linköping. Höll på med det som hobby i ett decennium. Och sen har vi numera anställt massa folk som gör vår hobby åt oss. Just det, det moderna livet helt enkelt. Jajamensan. Är det en dyr teknik? Nej. Det är liksom ren mjukvara. Det funkar på vilken hårdvara. Alltså det här är en billig webbkamera. En vanlig laptop. Det går att köra på mobiltelefon. Och egentligen handlar det bara om att uppdatera det där med fler personer så datorn lär sig om du, hur ser man ut om man är glad och finns det fler nyanser på glad och så vidare. Och så vidare, ja. Ja. Men det behövs mycket bilder. Det behövs mycket bilder. Då ska vi hälsa välkomna från polisen Thomas Chevalier och Per Engström. Välkomna hit. Då ska vi se vilken ålder det blir för den här polisen. Ja, ska vi göra så? Vi börjar med, det är kul inte. Vi börjar med att testa åldern och se om det stämmer. Jag får vända dig mot kameran lite grann där. Gud. Ja, 50. Tyckte den? Ja, det är en bra kamera. 56 var den faktiskt uppe på där på slutet. Ja. Glädjedödare. Och vad är sanningen? 58. Ja, kan ju ingen människa tro. Ja? I uniformen. Han håller på att räkna ner den från det förra 50 där, så ser den... Fear var högst. Ja, den tycker nog att ni är jämnåriga ungefär. Thomas och Per, berätta nu på allvar. Den här nya tekniken, vad tror ni om den? Vi tror att den är användbar på sikt, ja. Helt klart. Polisen kan ju inte då vara i forskningsstadiet, utan vi vill gärna ha kvalitetssäkrade produkter. Här är ju frågan om att gå in och ska egentligen gå in i den personliga integriteten och att fråga personer om vi nu ska få en sån här signal från ett kamerasystem. Jag kan tänka mig att det är ju inte så kul att gå runt på våra gator och hela tiden blir ifrågasatt och polisen kommer fram och frågar hela tiden, utan vi vill gärna ha då kvalitetssäkrade system naturligtvis. Och där. Men som sagt, hela sållningsinstrumentet har vi ganska stor användning för. Samtidigt lever vi ju en tid där man efterfrågar fler poliser på gatorna. Om polisen inte kan vara där fysiskt kanske man skulle vilja ha på utsatta platser den här typen av teknik.
Jag vet inte om det är så. Det man skulle kunna se, finns det kriminella element här eller... Men även polisen har ju en databas med en massa ansikten. Ja, och går vi till där vi befinner oss idag på Almedalen så har vi ju de facto tillfört nu just kameraövervakning på Almedalen. Mm. Så att idag så har vi ett antal kameror här i närområdet för att kunna då identifiera olika personer, se olika typer av ska säga, uppträdanden som vi försöker ingripa i god tid. Då. Men det är inte så att man går ner på att ha någon typ av ansiktsigenkänning på de här systemen. Men det finns möjlighet att bygga in det i de systemen idag. Men idag är det en vanlig kameraövervakning kan man säga. Men Thomas och Per, när har vi en, om det är möjligt idag, när, vad väntar vi på då? Hörs jag? Ja, det är ju flera aspekter som vi behöver ta till. Tekniken erbjuder ju många olika nya möjligheter. Men det är ju inte bara att använda. Man måste ju ta hänsyn till legala och etiska aspekter. Och sen behöver det ju anpassas för våra behov också. Precis som Jörgen nämnde så görs ju det här för en marknad som är betydligt bredare än bara den polisiära och forensiska marknaden. Så vi behöver hitta den tillämpningen som passar oss. Men det handlar ju om att delta i den tekniska utvecklingen och identifiera de här möjliga utvecklingsspåren som kan gynna oss och gynna polisen på sikt. Och sen handlar det om att ta fram utvärderingsmöjligheter, på något sätt ta fram de teknikerna som man faktiskt implementerar och använder sig av. Och det kan ju ta ett tag innan det blir användbart. Men som sållningsverktyg i början och som stöd för de stora datamängderna, där ser vi en stor potential. Det är verkligt som Jörgen sa, att man kan sitta och gå igenom kanske en miljon olika scenarier på folk som har gått in och ut från ett köpcentrum till exempel för att hitta en person. Gör ni det manuellt idag? Ja, det gör polisen idag och det är ett ganska tidskrävande arbete. Men då är det också naturligtvis att vi kommer i efterhand, ett brott har skett och så vidare. Mm. Det här kan ju en möjlighet att begränsa saker, ingripa tidigare. Så vi ser ju positivt på utvecklingen. Och Jörgen, skulle du våga, alltså fungerar det här på det sättet som du skulle, är produkten klar för polisen att börja använda nu? Nej, det är den inte. Den är inte riktigt anpassad till det. I ett polisarbete och så där, då vill man kanske sålla fram de möjliga. Det är helt okej om det blir lite falska positiva för att man har ändå en människa som sitter där. Medan de flesta produkter på marknaden som finns, de är till tvärtom. De får absolut inte släppa in någon obehörig. Ja, just det. Så det är en annan avvägning som måste göra där, så att tekniken måste anpassas för att passa för polisarbete. Och är det svårt att göra det? Det låter som vi kan spara rätt många timmar åt polisen här. Det är inte den svåra biten av det hela. Nej, utan det, ja, förlåt. Men man kan ju säga att polisen jobbar ju i många olika tidsaspekter. Du har ju dels det operativa, sekundoperativa, där du faktiskt kan snabba upp arbetet med hjälp av det här stödet i sökningen. Sen har du ju efterarbetet, det forensiska arbetet, där du har tid att... Du har tid att jobba vidare med materialet, men du kan fortfarande behöva stöd att jobba i stora datamängder. Men det som från början kanske kan vara lite diffusare måste i slutändan bli någonting som håller juridiskt också. Så det är lite olika faser som har lite olika prioritering här. Just det, men grundfasen måste ju vara att börja med att spara pengar när man ska göra undersökningsarbete eller bevisföring eller något sånt, antar jag. Och sen det proaktiva, att man ska kunna se, finns det en potentiell misstänkt person som går in på en övervakningskamera i Almedalen till exempel? Men kameran har ju kommit så långt idag, så idag så använder vi det kanske som bevakningsinstrument också. Alltså som larmaren rör sig från vänster till höger, inte från vänster och så vidare. Så att vi går ju lägga in olika typer av begrepp idag i kamerorna. Ja. Så att den tekniken finns ju och den använder vi redan idag. Men vi ser fram emot att det utvecklas vidare. Hur många grovt kriminella finns det i Sverige idag? Förlåt? Hur många grovt kriminella finns det i Sverige idag? Jag vågar inte svara på den uppgiften faktiskt. Men det är ungefär då? 500, 5000? Ja, närmare 1000. Närmare 1000. Och så har 1000 personer i en sån här bank. Och så har man satt upp kameror på mest utsatta ställena eller vad det skulle kunna vara. Är det en lösning vi vill se? Vill polisen se en sån lösning? Om vi kan sålla ut det och ha en kvalitetssäkrad del, så varför inte? Det måste ju vara otroligt mycket enklare än att bevaka det manuellt, antar jag. Självklart. Mm. Vi ska hälsa Erik Levin som är terrorexpert och författare till boken Almedalen har fallit, upp på scenen. Välkommen hit, Erik. Erik, börja med att hålla upp boken så vi får se hur den ser ut. Och berätta kort vad den handlar om. Man kan gissa sig till titeln, men...
Den här boken skrev jag för 4 år sedan i samband med att jag hade några vänner över som har varit här och kände att säkerheten var inte så god som han hade trott. Och då, 2013 då, när jag skrev den här, så tog jag med ett element av högerextrema krafter som ville då påverka Sverige i en negativ riktning. Där man gör ett stort terrordåd, man tar väldigt många människor gisslan, inklusive ganska många politiker och andra. Och sen då så utspelas den här utifrån vad polisen gör och vad militären behöver göra för att liksom ta reda på det här problemet då. Lösa ut det på sätt. Erik, du är terrorexpert, vad betyder det? Ja, det är en jättefin titel. Men jag har jobbat nästan 20 år i olika länder med just terror i Mellanöstern och Centralasien, de här länderna, och varit med om många saker och har idag ungefär 200 personer som jobbar för mig där ute som är med om terrordåd regelbundet, om man säger så. Så jag tror att jag har lärt mig mycket om det och vad det innebär. Hur bedömer Almedalen 2017? Jag ska vara ärlig och säga så här. Varför tittar ni på varandra på det där sättet för? Nej, men alltså... Ja, vi känner varandra tidigare. Ja, nej, men den här platsen just nu, det är mer poliser, det finns kamerabevakning, det finns saker, men den här platsen är helt oskyddad. Och jag kan bevisa det bara. Alla som har väskor här, hand upp. Ja, precis. Det går ut. Hur många av er har blivit sökt innan ni kom hit? Alltså någon har gått igenom er väska och sett att den är säker. Hand upp. En. Inte på flygplatsen utan här. Ja, ja, men, och därför så, liksom, man kan inte skydda en sån här plats om man inte har en säkerhet som är baserad på. Det polisen gör här och deras närvaro, det är att stoppa terrordåd som börjar. Om någon börjar skjuta eller motsvarande ska man stoppa dem. Men att inte ha då kontroll innan som har på en flygplats, nej, då är den här platsen inte säker. Och det är mitt. Thomas och Per, håller ni med om den bilden? Självklart, men det gör ju att vi inte kan röra oss på någon plats alls här i Visby. Mm. Hur ska vi införa alla de här kontrollerna? Vi har ett antal färger som kommer hit. Vi har massor med sätt att ta sig till Gotland överhuvudtaget. Det skulle bli då en, återigen ett som terroristerna vill, att vi ska känna fruktan. Vi ska långsamma ner vårt samhälle på olika sätt. Titta på köerna som vi har idag runt flygtrafiken, vad beror den på? Alltså våra värsta saker som skulle kunna hända, det är till exempel dåd mot lokaltrafiken. Hur skulle ni säga om att stå vid bussen varje morgon och få era väskor genomsökta, gå igenom kontroll för att gå på den lokala bussen? De här sakerna måste vi liksom på något sätt ta. Vi måste ta den fighten mot terrorismen. Håll med. Och bibehålla ett öppet samhälle. Jag vill ju inte veta vad han var. Du har din väska som står där nere. Mm, nej. Erik, du är trygg i Almedalen? Jag är trygg. Mm. Känner du trygg när du är här? Ja, men tycker jag. Varför då? Sannolikheten för att någonting ska hända. Alltså sannolikheten för att drabbas av allt ifrån bilolyckor på vägen hit till och så vidare är mycket, mycket större än att drabbas av terror här. Om man slår ut det här. Det som händer i Europa på olika ställen, Belgien, Paris, Manchester, London och så vidare här. Alltså sannolikheten är väldigt låg. Men konsekvensen därav, den är ju så mycket högre. Men livet består väl egentligen av sannolikhetsläran hela tiden. Annars skulle man inte våga göra någonting överhuvudtaget. Mm. Speciellt inte om man är småbarnsförälder. Den här nya tekniken som Jörgen Ahlberg har visat här. Ska du göra ålderstestet också sen förresten? Ska vi se hur gammal du blir. Vad tror du om den? Vart är liksom tekniken på väg när det gäller integritet? Som vi skulle problematisera kring integritetsbiten, så kan man väl bevisligen göra så att man kan sätta upp kameror precis överallt, registrera alla medborgare och helt digitalisera det. Alltså förut kunde man sätta upp kameror och sitta och bevaka det, men då behöver vi inte ens göra det. Vart ska vi dra gränsen? Den frågan kan förresten alla få. Alltså gränsdragningen... Ingen vill ha den. Nej, men det gränsdragningen idag, det är ju att försöka ha ett så öppet samhälle som möjligt. Men att göra det svårare naturligtvis för terrorismen överhuvudtaget. Och jag upplever att vi är på väg åt det hållet. Alltså vi har en bättre kontroll. Har man någon större organisation som planerar någonting så är det lättare naturligtvis att fånga upp den på olika sätt. Med kontaktvägar, telefonin och så vidare. Det finns det alltid möjligt. Men vi har alltid de här ensamvargarna som finns på olika sätt. Och de kan tillhöra olika fraktioner naturligtvis. Och då gäller det för samhället att ta bort de här verktygen. Alltså idag ser vi ju inne på fordon, vi är inne på knivar, sådana här saker. Och det är svårt för oss att liksom ha kontroll på de bitarna. Vi måste se till att verktyget inte finns där för terroristen. För normalt sett så upptäcker vi den som kommer med ett vapen eller någon sprängladdning.
Så vi har ju begränsat ändå möjligheten för terrorism att verka på olika sätt. Mm. Jag tänkte jag skulle tillägga just det forensiska perspektivet också. Allt handlar ju inte bara om att upptäcka det i förväg, utan det kan ju handla om att vara så bra på att utreda ett brott så att man faktiskt kan hindra att nästa sker genom att du med hjälp av den tekniken som finns tillgänglig kan identifiera personer, följa personer, förstå förlopp så att du kan identifiera samtliga inblandade. Och då är ju tekniken ett bra stöd i det här arbetet så att ett kommande brott kan... kan förhindras. Just det, skillnad på reaktiva och proaktivt arbete. Ja, men precis. Men motsvarande liknande teknik eller samma teknik kan ligga till grund för det stödet för att faktiskt förhindra att nästa brott sker. Jörgen, kan din teknik på sikt, om du får tillräckligt mycket data, då tala om hur en person ser ut alldeles innan man ska begå ett brott? Förutsatt att överhuvudtaget finns något sånt utseende. Nej, men inte utseende, men kanske om du kan säga att man är glad och ser ut på ett visst sätt. Och man ser du vet, det är en enorm... Jag vet inte. Ja, man kommer på sikt kunna se att folk ser stressade ut och så vidare. Som regel har man ju inte den bildkvaliteten från övervakningskameran. Men det finns en massa andra skäl till att folk kan vara stressade och så här också. Jag inser det också. Så att det kommer ju fortfarande handla mycket om kontext. Någon som springer i tunnelbanan när det strax är tåg som ska avgå, det är ganska normalt. Exakt. I andra situationer kanske inte normalt. Och system kommer ju kunna lära sig det här. För vad är normalt? Hur är normalt att se ut och agera på den här platsen vid den här tiden? Ja. Och slå larm, lite flagga till sådana som gör något nyttigt sen. ni kanske ska ta en titt här, för här är någonting på väg att hända. Systemet kanske inte ens kan tala om att det är det ena eller andra som är på väg att hända, men att här är en situation, så här brukar det inte vara här. Det här är en anomali. Ja, just det. Men problemet med sådana system också är att har man övervakning som på något sätt då monitorerar folks beteende, så kommer ju folk anpassa sitt beteende efter det. Just det. Och det vill man ju inte. Inte bara för att man inte löser brotten då, utan för att man vill faktiskt inte att det här ska påverka vårt liv. Vi vill ju ha kvar vårt öppna, trevliga samhälle där man inte ska behöva känna den här övervakningen. Och det här måste ju balanseras och det här måste debatteras så att man kommer fram till en gemensam lösning. Men jag vill heller inte ha ett sånt samhälle där jag behöver känna mig övervakad hela tiden. Ändå är det ju det du gör för att tjäna pengar. Ja, det är delvis det jag gör. Men jag vill också att det här används på ett sätt som bidrar till ett samhälle där jag vill leva. Mm. Men det måste vara en svår balansgång. Ja, men då ska man... Det gäller ju att vara medveten om man gör. För att, men som jag sa ett par gånger, min profession är att vara tekniknörd. Och så kan man ju sitta här och uppfinna teknik som används till det ena eller andra. Men jag vill ju känna att det jag gör... Men jag kommer aldrig rädda världen eller stoppa terroristdåd och sånt här. Men jag kan i alla fall ge mitt lilla bidrag till det. Så det jag gör ska göra världen bättre, inte tvärtom. Och annars så ska jag inte sälja de här grejerna. Sen så, vad som är bättre får man ju diskutera då. Och det är därför det är bra att ha dialoger med andra som begriper den sidan av det hela. Också att lagstiftningen följer det som vi som medborgare tycker är det etiskt riktiga. Just det. Ska vi se om vi ska släppa in publiken om vi har några frågor från åhörarna här idag. Här har vi en fråga. Från mikrofon också. Med tanke på vad som hände på Öland idag, där ju elen gick under en timme. Hur pass känslig är den här typen av övervakning av ett totalt elsammanbrott under en längre tid? Det är min ena fråga. Och min andra fråga, ju fler kameror vi får, även om det går att, så att säga, använda en teknik för att identifiera saker, så måste det finnas människor bakom som gör att det blir action utav det hela. Och hur löser man det utan att, så att säga, få dit flera människor som sitter och tittar på skärmar? Mm. Börja med elfrågan, Jörgen. Den är kanske du bäst att svara på. Elfrågan kände jag inte. Det vill du inte ha att göra med. Är någon som vill svara på sårbarheten när det gäller teknik? Ja, man kan väl i alla fall börja med. Polisen är ju skapt för att hantera oväntade förlopp och händelser man inte har förutsett. Det är klart att tekniken är känslig för elavbrott.
Självklart. Nu vet jag inte, dina system bygger naturligtvis på att någon har en kontinuerlig elförsörjning, självklart. Vi har ju vissa system där man finns naturligtvis bättre i backup kanske med ett antal timmar, men inte något längre avbrott. Så att ett par timmar borde man kunna klara av. Sen hade du en fråga till. Människor bakom kamerorna. Jajamensan. Ja, och det är det som händer ibland är att det sätts upp en massa kameror och sen så är det ingen någonsin som tittar på det där. Och vad hade de då för betydelse? Att kunna ha satt upp en kameratrapp lika gärna. Så det måste finnas människor bakom kameran. När det ser upp många kameror så skulle det då behövas jättemånga människor. Och det är det som man ska då ha den nya tekniken till. Att ta fram de bitarna av allt detta bildmaterial som faktiskt är intressanta att titta på. Och vad som är intressant att titta på kan då variera från situation till situation. Men passerar det 10 000 människor som bara passerar och inte gör någonting och inte så är efterlysta någonting, då ska ingen behöva titta på det. Så att de personella resurser som finns, det ska kunna då användas till att granska det materialet som är värt att granska. Och det är väl där jag hoppas då att min teknik kan hjälpa till. Mm. För mig handlar mycket om den här tekniken, om att kunna få förvarning. När man arbetar där ute, om man jobbar nu om det var Irak eller om man skulle vara någon annanstans här i Sverige, så är det så här att när saker är på väg mot den, varje sekund, varje minut man får förvarning att någonting är på väg mot den, och man kan varna, antingen gå i skydd eller liksom då verka mot det här, det är guld värt. Än att man får det mitt in i ansiktet och då är det för sent. Då. Så att ha någon som kan sitta bakom och säga, nu är det någonting på väg och vi kan ge fram det till vår personal. Och sen så kunna hantera det på bästa möjliga sätt. Jag tror att det kommer att vara ett otroligt stort stöd i framtiden. Vad är det för typ av indikationer du menar när du säger så? Som kan varna? Ja, men om det nu är, vi pratade om det var 1000 stycken grovt kriminella. Det är den ena biten. Men om vi vet att det finns terrorister som vi har ansikten på. Som vet att de är på väg. Eller till och med beteende här på sikt. Som vi vet, här måste vi stoppa tidigare. Då finns det ju mekaniska medel att stoppa en bil 200 meter bort. Och sen kan man gå fram och söka den i god ordning. Än att få in saker mitt in i en checkpoint eller vid departementet eller in här. Så att det finns ju saker som gör att det här skulle kunna bli en fantastisk tillgång utan att på den saken skulle vara man så kränka den personliga integriteten vad man gör, beroende på vad man har lagt in i databasen. Förvarning. Sen finns det två ord i det som säger kränka den personliga integriteten. Vad är kränkningen? Egentligen som jag säger att varje gång då man dokumenterar människa skulle kunna vara en kränkning. Mm. Det beror på hur det används helt enkelt och framförallt hur det sparas antagligen också. Jörgen, vad är... Och vad som uppfattas om det. För att exakt, för samtidigt skulle du uppdatera... Så, när det sitter en kamera där borta så vet ju inte jag hur det används. Exakt. Och den upplevda kränkningen och vad som faktiskt händer. För en kameratrapp kan ju kännas lika kränkande som en riktig kamera eftersom jag inte vet vad det är. Nej. Det finns ju inget lätt svar på den. Vill vi också en tid där i princip varenda människa med en smartphone har både bandare, filmkamera och kamera. Väldigt många gånger behöver man inte ens se om någon tar kort eller filmar eller tar upp ljud. Vilket ju också är, så att säga, så integritetsfrågan blir ju helt annorlunda mot vad... Alltså det är ju nya utmaningar med ny teknik helt enkelt. Jag är nästan mer oroad för det. För att när det satt upp på kameraövervakning så är det ganska väl reglerat. Väldigt reglerat. Mer än jag trodde har jag fått när jag... börjat jobba med polisen också. Däremot alla andra som går omkring tar kort överallt, framförallt så fort det händer någonting. Och de här bilderna blir ju helt publika och kan användas på alla möjliga sätt. Just det. Där finns det ju ingen reglering. Och det bör det väl kanske inte göra heller, men det är väl kanske där då som man har sin personliga integritet. Där försvann den. En tuffare fråga. Sen finns det andra situationer också. Jag har jobbat i ett liknande projekt där det handlar om pirater. Inte sådana som kopierar videofilmer utan sådana som är till sjöss. Där vi hade kameror runt ett lastfartyg och så ska varna för när pirater som kommer. För det är samma sak där. Det är tidig varning som gäller. De flesta som blir kapade, de upptäcker inte piraterna förrän piraterna redan är ombord. Och att då analysera beteenden på båtar runt omkring och sen de ligger och fiskar där. Det ligger 20 båtar och fiskar och helt plötsligt sätter två av dem fart mot dig. Att få den här tidiga varningen att nu är det faktiskt någonting som det här ser ut som bad guys och nu gör de någonting, ta en titt där, ta ett snabbt beslut istället för att upptäcka att hoppsan, det är folk med automatvapen ombord på min båt. Mm. Bra, har vi någon mer fråga? Publikfråga? Där borta har vi en, tack så mycket.
Klart kan jag göra. Annika Engblom, moderat riksdagsledamot, bakgrund i FRA. Och det är klart att sådana här identifikationsarbete och visualiseringsteknik är ju kopplat med ett analysarbete självklart med olika underrättelseorganisationer för att man ska ha identifikationsarbete. Men det jag tänker på är både då inom företag och sådana som är providers av den här tekniken, vilka samarbeten det finns, och också inom polis och underrättelsetjänst, vilka samarbeten man har även där, och titta på utvecklingen även kanske för svenska förhållanden. Och då tänker jag till exempel på Storbritannien efter det stora terrordådet för 5 år sedan, även nu var det liknande, och likadant i USA. Det vill säga, vad hämtar ni för erfarenhet ifrån det som faktiskt är också är på gång och också en verklighet, kanske inte i Sverige men i andra länder idag? Ja, från polisiärt håll så har vi ett väldigt bra samarbete med alla de här länderna som du nämnde, och har ganska bra kontroll efter vad har hänt, vilka slutsatser de här länderna har dragit och vilka modus står vi inför på olika sätt. Eftersom det här förändras ju ganska snabbt. Så att vi har ett ganska bra underrättsläge på det sättet. Tittar man på kameraövervakning så ligger engelsmännen ganska långt fram och använt det väldigt lång tid. Har knutit ihop en väldigt många tekniska system som då man använder i den här kameran. Många ansiktsigenkänningen, man har nummerplåtsavläsning, man kan lätt få tag i fordon och så vidare. Och vi ser att ganska många av de här skulle vi kunna ha användning av. Att istället för att efterlysa ett fordon idag, lägga ut det här på våra vägkameror, få indikationer och kunna ingripa ganska snabbt. Så att det finns ju en hel område som vi skulle vilja ha lite, kanske lite snabbare framsteg på. Mm. Ja, men jag kan bara koppla på där. Beroende på hur man ser på säkerhetsbranschen, och jag är ingen företrädare för den egentligen, jag jobbar i och för sig i den. Men om man slår ihop polisen och militären idag, så är säkerhetsbranschen nästan lika stor eller större. Och det säkerhetsbranschen har och finns överallt, alltifrån på flygplatser, i tunnelbanor och överallt, ett tajtare arbete där polisen förstås är lead, men att säkerhetsbranschen kan hjälpa till, skulle göra att även sådana här saker som efterlysta fordon, eller vad det är för någonting man letar efter, vi skulle ha mycket mera utbyte med varandra. Också i tider då polisen kanske inte har så många poliser som man behöver, eller inte har det som prioriteringar, om det är migration eller terrorism eller vad det är för någonting, så kan säkerhetsbranschen komma upp och backa upp och hjälpa till. Jag tycker att det är en viktig bit att vi börjar mera få en samarbete. Och nu finns det en som heter Stefan Hector här som har fått uppdraget att mycket kompetent person som hjälper till att börja knyta ihop de olika trådarna. Men här skulle man kunna göra mer. Mm. Jag kan tillägga att just det här med att samarbeta, att plocka in kompetens som inte finns inom myndigheten, från industrin, från universiteten, och faktiskt höja oss och lyfta oss. Där pågår det också samarbete för att vi ska få en bättre förmåga. Och för den polisiära domänen i Sverige är ju inte jättestor egentligen som ett kundsegment, utan vi måste ju samarbeta med andra länder, samarbeta med andra parter för att ta oss framåt, så att säga. Så vi jobbar också på de fronterna. Och att vi överhuvudtaget står här idag, det glömde jag säga, förlåt Anders, i början skulle jag ha sagt att vi har haft ett projekt här under våren, NFC Visage universitetet, för att undersöka de här behoven. Det är ett projekt i då ett regionalt initiativ, då Visual Sweden, som samlar många företag och myndigheter och institut i regionen East Sweden, som är East Sweden Arena här, för att se hur kan den här tekniken användas för till exempel då samhällsskydd, och att få företag och publika aktörer att samarbeta. Och det hoppas vi kunna fortsätta med, för att om jag som har lite dubbel roll här, både som universitet och företag, så som företag så är ju ändå den här polisbranschen ganska liten. Allt det här med media och reklam och så vidare i hela världen är mycket större. Och så ser jag liksom, men titta här skulle vi faktiskt kunna göra nytta. Och då tycker jag det är jättetrevligt att det finns de här samarbetsmöjligheterna. Vi kan komma in och vi kan se, men den här tekniken som tas fram, hur kan den använda för att lösa de här problemen också? Och de syns ju efter sådana här saker, som till exempel de här 7-7 bombings i London.
där de satt och hade oerhört stora personella resurser för att till stor del manuellt gå igenom massor med övervakningsvideo. Och det är ju vore ju skönt om man kunde lägga resurser på så att säga mer riktigt polisarbete. Just det, så vi hade en kompletterande sista fråga. Ja, kort. Som lagstiftare då, om man ser till eftermälet av signalspaningsdiskussionen där 2007-2008 och vad det utföll i och vad man liksom har fått korrigera efter det. Och där ska jag säga utvecklingen från acceptansen, frånvaron av acceptans då, eller integritetsdebatten som var då och vad det är idag. Fråga, vad ser ni för behov av förändringar i lagstiftningen för att till exempel åstadkomma, kan behövs det för att åstadkomma det som du pratar om Erik, eller de samarbeten med näringslivet eller andra organisationer som ni har nämnt här tidigare? Tack. Ja, exakt vad som behövs från lagstiftningen, det kan jag faktiskt inte svara på. Det är kanske mer din avdelning. Men man säger så här, om vi inte börjar samarbeta, om inte vi får någon liksom kontakt med då polisen eller då i och för sig militären beroende på, så kommer vi inte komma så mycket längre. Utan polisen måste öppna upp och då lagstiftaren måste öppna upp för att vi kan ha ett utökat det här samarbete som vi pratar om. Och sen får vi bygga det efterhand. Att polisen är lead, det är ingen snack om. Men om det finns så många tusen åter tusentals unga män och kvinnor som finns överallt i samhället som skulle kunna vara en viktig resurs för polisen. Jag tycker att det är någonting som vi inte riktigt nått fram till ännu. Att nyttja dem på ett bra sätt. Men det krävs ganska mycket resurser också på polisens sida. Så att jag bollar över. Mm. Men vi har ju som sagt vi har börjat med det här uppdraget. Vi har ju fått det från rikspolischefen, det här uppdraget att närma oss framförallt den privata delen. Och vi har tagit en del kontakter redan med framförallt de väldigt stora bevakningsbolagen idag och börjat titta på deras kameraövervakning också. Skulle polisen kunna ta över den exempelvis vid en krissituation på något sätt för att få ett annan lägesbild? Där inte vi har den kapaciteten. Så det är ett direkt exempel på. Om det finns några hinder däremellan, det vågar jag inte svara på just nu. Men samarbetet har börjat i varje fall. Vi har tagit de kontakterna. Sen finns det ju andra delar. Att exempelvis vid olika till exempel toppar för polisen. Det vill säga att vi har brist på resurser. Att då kunna lägga ut vissa typer av enklare jobb direkt på bevakningsbranschen. Åka och kontrollera saker. Vi ser att kunna trycka på debiteringsknappen vid det tillfället och säga så här, okej, nu hade vi ingen resurs i det här området. Vi kan använda en privat resurs för att få en indikation om någonting har hänt så att vi kanske kan skicka dit sen en mer kvalificerad resurs. Så att det är grejer. Så vi är på gång med det samarbetet på olika sätt. Bra. Jag skulle vilja bara fylla i där just att utgångspunkten tycker jag är det som Erik säger. Vi måste ju se vart tekniken har att erbjuda. Sen får man värdera den och anpassa den och anpassa lagstiftningen i riktning mot tekniken. Men på vägen då ta hänsyn till alla aspekter som man behöver ta hänsyn till. Men ett viktigt första steg är ju att testa vad har tekniken att erbjuda. Hur kan den hjälpa oss framåt? För vi måste börja med att se vart vill vi. Och sen får vi se hur lagstiftningen ska se ut för att bäst anpassa sig till de olika viktiga aspekterna som ligger vid sidan av förmågan. Bra. Tack så mycket för att ni kom hit idag. Tack så mycket. Tack för att ni lyssnade. Mm.